i Mexico City för länge sedan. Jag vet inte varför jag aldrig sagt förlåt. Jag har suttit häktad på Skara polisstation. Sen dess har jag hållit mig därifrån. Jag sjöng den blomstertid du kom med de andra till fröken Bergstrand på Royaltona. Jag stod i klassrummet med vattenkammator och försökte komma ihåg alla orden. Och ni vet jag gråter aldrig när jag går på begravning. Men när jag ser det på tv så bölar som ett barn. Jag glömde min första kyss men jag minns klart och tydligt. När jag fick rollstolt satt och grått.